Sitter i husvagnen. Klockan är 23:22 och vi har lite tråkigt, så jag tänkte dra igång en liten lek. Vi har skrivit upp. Här har vi Europakartan. Vi har skrivit upp 11 länder som vi skulle kunna tänka oss åka till. Och nu får vi välja bort ett land var. Och sen ska vi rolla, alltså dra en slump liksom, som väljer vilket land vi ska till. Sen när vi har fått fram vilket land det blir av de länderna då, då ska vi skriva upp lite städer och sånt där. Sen rollar vi igen. Och den staden det blir, dit drar vi. Så, ja, vad känner du, Albin? Är det en bra lek? Det är hur bra som helst. Googla upp länderna eller någonting, så vi vet ju inte av vilka ställen som finns. Eller alltså vilket land som passar oss för vad som är nice. Utan vi vet ju inte om vi väljer bort ett bra land eller om det, om vi tabbar oss. Men... ja, det är det som är själva grejen. Det ska ju vara, det ska bara vara något. Det ska vara någonstans, ja. Eller hur? Ja, då ska vi välja bort ett land. Vilket land väljer du bort, Alvin? Vad är det för land? Albanien. Albanien. Fan, vad hade jag tänkt välja bort? Oh, vad ska jag ta då? Helvete. Jag väljer bort Spanien. All right. Yes, nu. Okej, okay, så här ser julet ut. Så är alla länder där på. Så. Okej. Okay. Där är svarta pilen. Här är hjulet. Albin klickar hjulet. Malta it is. All right. Känns det bra, Albin? Jag vet inte. Spin the wheel. Vad blev det? Slemma. All right. Ja, vad vi har lärt oss. Slemma, det ligger väl ganska nära huvudstaden. Ja, jag tror. Och vi har läst mycket gott om det stället, så hitta ett hotell där kommer ju nog inte bli så svårt. Och en resa dit kommer nog inte bli så svårt, så... ja, då är... det var resa klar, Robin. Vilken rolig lek. Japp. Ja, jag bara boka då. Upp här för att ikväll så
ska vi gå och kolla på den här token. Malta.